Jag hade på gymnasiet en historie- och geografilärare som hette Olga Svärd. Hon hade en ganska unik förmåga att se människor och lyckades överföra inte bara en information i ämnena utan också en känsla, en emotion. Och jag brukar säga att inte förrän du har överfört en känsla till människor så har ditt budskap gått fram. Det är ingen tvekan om att den kunskap som Olga Svärd förmedlade har följt mig senare under livet. Jag tackar verkligen Olga för det, även om jag vet att du idag finns på en annan plats i universum. Tack Olga.